Vad var det jag sa? Visst är det fint här? Vi skulle kunna ha det så här för alltid. Det är underbart. Men det är en sak jag inte förstår. Om du har varit för Liv hela tiden, varför kom du inte hem? Vi hade verkligen behövt dig. De klarar sig, okej? Okay? Ingen behöver mig. Du är vår kung. Nala Scar är kung. Simba, han har förstört lejonriket. Det finns ingen mat, inget vatten. Det finns inget jag kan göra. Men tänk på din mamma. Det här är din skyldighet. Du måste utmana Scar. Jag kan inte återvända. Någonsin. Varför? För det där som hände i passet. Scar berättade... Du skulle inte förstå. Inget spelar någon roll. Okej, Hakuna Matata. Va? Det är någonting jag har lärt mig här. Du vet, trista saker händer och det finns ingenting du kan göra åt det. Så varför oroa sig? Varför oroa sig? Vad har du tagit åt dig? Du är inte den Simba jag kommer ihåg. Och det blir aldrig mer. Är du nöjd nu? Nej, bara besviken. Hörru, du börjar låta som min pappa. Bra. Vad bra att en av oss gör det. Du har ingen aning om vad jag gått igenom. Jag kom hit för att hitta hjälp. Det var tydligen ett misstag. Farväl, Simba.